Välkommen på Fingerprint Cards årsstämma 2022. Jag heter Christian Fredriksson och jag är vd på Fingerprint Cards. Jag ska gå igenom 2021 år här för årsstämman och gå igenom lite material för det. Välkomna. 2021 i korthet för Fingerprint Cards. Vi gjorde alltså de första lanseringarna i världen av smartphones med svängd sidomonterad fingeravtryckssensor. Vi kallar det för FPC 1542, en ny innovation som Fingerprint Cards har hämtat i marknaden. Det hände på mobilsidan. Vi hade också ytterligare fyra banker som lanserade biometriska betalkort med fingerprintsteknologi. Efter förra året också kan man räkna 2021 som det året som biometriska betalkort på riktigt kom igång. Vi hade en bra stark tillväxt för biometriska PC-lösningar och har tagit oss också under 2021 in i PC-industrin då med biometri. Och vi såg en accelererande positiv trend inom biometrikort som ska gå igenom de här olika fyra områdena för oss. Vår omsättning växte med 16% med konstant valuta förra året, så vi är nöjda med att vi kunde göra vi var tillbaka till tillväxt på årsnivå och vår bruttomarginal förbättrades från 22 till 29%. Det var det. Om vi ska titta vidare då på våra fyra tillväxtspelare som vi arbetar med. Vi är ju som känt har börjat och jobbat största delen klart. Den stora delen av vår omsättning och volymer kommer fortfarande från mobilsidan. Och vår strategi är att expandera in i nya områden inom PC, payments och access. Där vi tror på en tillväxt inom biometri. Vi tror på att PIN-koder och passwords inte ska användas mer. Vi vill ha dem bort. Vi tror på en ökad säkerhet och mer lättanvändhet för användbarhet för både konsumenter och företag på det här. Jag ska gå igenom alla de här fyra olika spelarna, områdena, businessområdena som vi har som bolag då. Och vi har som uppgift såklart att vi ökar vår diversifiering i en högre takt in i de här nya områdena, access, PC och betalkorten. Och det där, det bygger på det och samtidigt så vill vi hålla och befästa och stärka vår position inom mobilindustrin. Mobilindustrin är ju det stora för oss som sagt, den är också den mest tuffa konkurrensutsatta marknaden där vi jobbar mest på den kinesiska och mot Samsung. Då. Vi arbetar ju inte med Apple inom den mobilindustrin. Och där är det alltså den marknaden som är mycket, vi kallar det för rollercoaster, mycket utmaningar och mycket innovation som vi ska göra ännu. Jag ska prata mer om det. Och sen de här nya områdena, växande områdena, access, PC och payments. Speciellt PC och payments som jag arbetar mycket på. I princip så är ju mobile access och PC har existerande marknader sig nu inom biometri. Medan betalindustrin förra året på riktigt hände där vi har investerat en lång tid för att få igång hela den här betalindustrin tillsammans med flera andra partners inom det området. Om vi tittar då på mobilsidan och börjar med den så lanserar vi som sagt FPC 1552. Det är vår senaste generations ultratunna sensor som går på sidan. Vi är alltså ledare inom kapacitiva sensorer inom mobilmarknaden. Det är ungefär en tredjedel av marknaden och vi har hittills lanserat över 600 smartphone-modeller totalt inom kapacitiva sensorer. Vi har ju hållit på länge, det tog oss tid att komma in och arbeta mot marknaden också för under display, så kallade optiska sensorer. Och nu har vi äntligen klarat av kvalifikationstesterna hos en stor asiatisk OEM och förväntar oss som första kommersiella lanseringarna i år 2022. Då. Det är också en ökning då för en marknad för oss som inte har varit på tidigare och viktigt för oss att komma in på också. En annan typ av fingerprintsensorer inom mobilbranschen och titta på möjligheter såklart sen inom andra också möjligheter än bara mobilbranschen. PC växte fram som ett intressant nytt tillväxtområde för oss såklart. Och nu har vi redan fyra av världens sex största PC-tillverkare
har alltså integrerat Fingerprints biometriska PC-lösning i sina produkter. Vår teknologi finns nu i Windows PC-datorer från Dell, Honor, Huawei, Lenovo och Xiaomi och ytterligare en stor asiatisk PC-tillverkare. Det här har varit en fantastisk framfart för oss och vi fortsätter inom den här marknaden. Det är en mycket stor fokus för oss. Vi har totalt 40 PC-modeller som har lanserats nu med vår teknologi. Det här inkluderar också Chromebooks. Och i början av 2022 adderades Fingerprints då till Match on Chip, så kallad MOC, biometriska PC-lösning till Microsoft lista över godkända leverantörer. Approved Vendor List för Windows Hello Enhanced Sign-in Security. Det var ett viktigt steg för oss för att kunna också komma in på företagsmarknaden inom PC och inte bara Match on Host som är mera för konsumenterna. Det är mera säkerhet, det är mera högre ASP, ett bättre område som passar oss mycket väl och vi absolut behöver och vill komma in på också företagssidan. Vi fortsätter att arbeta för att ta oss ännu in till ytterligare PC-leverantörer och expandera dem med modellerna här under de kommande åren. Det här är en fantastiskt fin tillväxtområde där det är en låg under 20% penetration med biometri inom PC:n och som ökar nu, så vi tror på en bra kraftig ökning inom PC:n med biometri. Vi ser också en ökad efterfrågan inom logisk och fysisk access som vi såg förra året. Vi fick vår första volymorder från Senti Enterprises som flera hundratusen T-shape-sensorer. Vi har ju förra varit mycket i dörrlås som är känt och mycket i Kina-dörrlåserna. Där det har varit över 15 miljoner units som går vad det gäller dörrlås i den totala marknaden och har en liten ökning fortsätter där. Dörrsystemet IKEA D-Line har också integrerat våra fingeravtryckssensorer från Fingerprints. Och sen har vi dessutom Carlab och TrustSec som lanserade då det här biometriska FIDO 2-kortet som integrerar vår T-Shape-sensormodul också. Det här är en mer fragmenterad industri. Det finns också Iris som vi har i betalterminaler, som vi har i sjukhus. Vi har också fingerprintssensorer i alla möjliga formfaktorer inom det här. Det är såklart att både logisk och fysisk access är den största av de här olika marknaderna inom access-industrin som vi kallar det. Men också bilindustrin är en mycket intressant område där det kommer att finnas säkert mycket olika biometriska lösningar inom den delen. Vi ser fram emot en fortsatt tillväxt också inom access-industrin för oss. Fast det är mycket fragmenterat och kräver olika formfaktorer både inom fingerprintssensorer och iris-lösningarna för oss här. Om vi tittar då på betalindustrin, payments, så har vi alltså nu totalt 8 kommersiella lanseringar med fingerprintsteknologi. Såklart de största bankerna är BNP Paribas och Credit Agricole som vi har pratat om förut, som påbörjar då under 2021 landsomfattande utrullningar av biometriska betalkort i Frankrike. Det här är ännu för deras liksom high-end customers om man ska själv ansöka om att få ett biometriskt kort och betala för det. Men det är fantastiskt att se de här stora bankerna redan komma igång i Frankrike. Under 2021 genomfördes också kommersiella lanseringar, alltså inte bara i Frankrike utan också i Mexiko, Polen och Jordanien. Och vi har ju också nu 2022 två ytterligare banker i Marokko som lanserar biometriska kort. Vi har ju också jobbat mycket med att innovera avancerade biometriska lösningar då tillsammans med både Infineon och ST Microelectronics som vi annonserade också under 2021. Och sen har Feitian också valt vår senaste generations T-Shape T2 för sina biometriska kort. Vi har också lanserat här mera under 2022 med partners både för att arbeta inom indiska marknaden och för att använda inom Japan-marknaden för att ta till de stora marknaderna då möjligheten för biometriska kort. Det här har ju tagit en bra tid och fantastiskt att se att 2021 var det år som det började hända egentligen. Och nu återstår ju såklart att arbeta med mera banker. Vi har tiotals banker i pilot och kommersiella diskussioner.
där vi arbetar mot att få mer än de 8 kommersiella lanseringar som vi har haft hittills. Så det är mycket arbete som pågår och kommer att fortsätta såklart med att få bankerna att lansera, mera banker att lansera och också de att börja göra mera större volymutrullningar av de här produkterna i sina diverse länder. Våra fokusområden framåt kommer att fortsätta att vara uppehålla en stabil bruttomarginal per årsnivå. Vi har ju mycket fluktuationer såklart som vi såg igen också under första kvartalet med våra bruttomarginaler beror på produktmixen. Och vi vill fortsätta generera en lönsam tillväxt vilket kräver att vi fortsätter innovera och att vi växer inom våra nya fokusområden för vi vet att mobilområden kommer att vara en ganska tuff marknad som det alltid har varit fastän det är stora volymer inom det också styra fluktuationer. Vi ska generera ett starkt kassaflöde för att kunna fortsätta investera det och kunna hålla en forsknings- och utvecklingsaktivitet på hög nivå som krävs i de här olika segmenterna för oss. Och vi vill absolut fortsätta divisera verksamheten in i de här tre nya områdena, alltså Access, PC och Payment utanför mobila samtidigt som vi fortsätter och vill hålla en bra position inom mobila och komma också utanför kapacitiva sensorer då där med produkter inom optiska lösningar också som vi ska få igång då i år första kommersiella lanseringar med det. Vi adderar också en ny halvledarproducent. Det har ju varit utmaningar inom hela leverantörsbasen under förra året och vi har fortsatt att arbeta med halvledarbranschen för att kunna addera en leverantör till för oss som vi gjorde 2021. Det här arbetet fortsätter både för att kunna ha mindre beroende av Kina och samtidigt också mera leverantörer såklart. Det är inte bara på halvledarsidan utan också på paketering, inom logistiken och så vidare materialbehandlingar som det har gjorts mycket och fortsätter att göra mycket. Det kommer att fortsätta med supply-utmaningarna också ännu under 2022. Och det där, men den situationen har förbättrats under 2021 så att säga. Sen har vi den ökade geopolitiska osäkerhet av corona som vi också har pratat om tidigare. Om jag tar upp de här tre olika områdena vad det gäller utmaningar som samtidigt slår som vi säkert alla har sett vad som gäller hela världsekonomin och världssituationen. Såklart den fruktansvärda krig och attacken som Ryssland har gjort mot Ukraina som vi har sett hända framför våra ögon i nyheterna och det har ju en fruktansvärd påverkan och en enorm smärta för en massa människor som har pågått och fortsätter över 3 månader och vi ser ju också att det har haft påverkningar på materialflöden och så vidare inflationer inom och det där inom hela världen och speciellt inom såklart Europa. Vi har ingen direkt inverkan själva på grund av att vi har inte direkt något speciellt rakt business med varken Ryssland eller Ukraina, men såklart de indirekta påverkningarna är ju någonting som påverkar alla inom hela världen såklart. Och vi har ju sett det bland annat då i den andra punkten med ökad inflation som har påverkat mycket också höjda räntor som kommer och som alla människorna, såklart alla länderna står och tittar på en förändring inom den situationen, ekonomiska situationen och finansiella världen just som bäst. Vi har de pågående omfattande nedstängningarna i Kina till följd av coronaviruset som vi har sagt att är en temporär impact. Vi vet inte hur länge det håller på, det är ju fortfarande på gång. Den har haft lite, vi kallar det för logistik och supply påverkningar på grund av de stora nedstängningarna i Kina. Som vi också har sagt tidigare och vi följer det här såklart för att se den största inverkan är säkert på demand eller konsumentförsäljningen av elektronik inom Kina som är säkert den mest omfattande påverkan som återstår att se nu under det här att hur länge det pågår som ingen egentligen just nu vet. Men vi tror på att det är en temporär situation som såklart något tag kommer att klaras igenom. Om jag sen avslutar med att gå igenom och tacka både personalen och våra kära aktieägare
Det har varit ett otroligt år. Det har varit fint att vi har fått tillväxt i stånd igen i 2021. Trots alla möjliga utmaningar som var under året vad det gällde supply. Och sen samtidigt fantastiskt att se flera olika nya innovationer som vi lanserar inom mobila med nya sensorer på sidan. Vi lanserar har lanserat T2 som kommer inom betalindustrin. Nya lösningar inom accesskorten. Nya lösningar med Iris i sjukhusen, i betalterminaler. Så det var mycket ny innovation, mycket nya lanseringar. Nya banker som lanserade våra lösningar. Vi ser fram emot att fortsätta med det. Och se att härligt att se PC-tillväxten. Mycket jobb från en massa personal som jag vill tacka för 2021 på samma gång här. Människorna får i vårt bolag får en stor kick, får en stor tillfredsställelse av att jobba med högteknologi under utmanande situationer, utveckla produkter, se förändringen i konsumenternas händer när vi lanserar i nya marknader som PC och betalindustrin och accesskorten som gör det lättare och säkrare för slutanvändarna och företagen att existera i den digitala och fysiska mellanvärlden. Det är fantastiskt att vi kan vara med om det här och driva nya industrier. Det är det svåraste som finns och det är det finaste som finns inom high-tech att få göra. Och det är det som driver våra människor. Jag vill tacka för dem för allt det hårda arbete. Alla de långa timmarna för att fixa logistik, fixa nya produkter. Och nu också härligt att se att vi kommer in på optiska sidan då med att kvalificera oss och ska kunna lansera där. Jag ser fram emot att arbeta vidare. Vi har mycket att göra med att växa de här nya segmenterna som bolag. Vi tror och jag tror starkt på biometri och hur den kan förändra världen. Göra det lättare. Komma loss från PIN-koder och passwords. Äntligen minska det beroende. Göra det säkrare och lättare för konsumenter och företag. Det tror vi på. Vi tror på en ökad biometrisk tillväxt inom den här branschen och inom den här världen. Och ser fram emot att fortsätta arbeta med. Jag vill tacka för min del. Och önska alla det allra bästa. Och det där, vi hörs och syns snart igen. Tack så mycket. Hej då.